hade ju en tidig, underbar majmorgon mitt på Ålahavsgärdet på Lyckorna. Lite blött, det doftar ur markerna, törnsångaren från Afrika sjunger. Och titta där ute på fältet, där går mamma, rådjur, geten och betar med sina alldeles nyfödda barn, kidsen. Och Bambi, de är ju så söta, det är en underbar idyll. Och rådjurens kärleksliv, det är ju också en enorm story. Alltså, de har parning i augusti, det är varmt och skönt och man hör ju råbockarnas skall lite helt sådär, det tror jag alla har hört. Och då är det kärlek, va? Men sen går ju rågeten hela hösten utan att fostret växer i hennes kropp, det vet man nu. Och först kring nyår, sen, nyårsafton, då kommer en hormonstöt in i kroppen på rådjursgeten. Kom loss nu, börja utveckla dig. Och då börjar det här lilla fostret att växa där inne. Och så efter 5 månader så föder geten sina kid. Visst är det fint? Va? Kärlek när det är varmt i augusti, födsel när det är varmt i maj. För annars skulle det ju ha skett lite vinter och det vore ju inte bra. Så naturen är full av sån här, kan vi säga, visdom och skönhet. Och man blir bara förundrad.